Tjena. Så, nu spelar jag också in. Det blir lite fel. Grymt. Ja, det är riktigt jävla grymt. Så, ja, vi kör Herobrine's Mansion. Det är en map till stor del kontrollerad av... Där var det Spike. Vad heter det? Command Blocks. Ja. Och där åkte Skype upp, fuck. mer vet jag typ inte. Nej. Det är en väldigt cool map och jag tänker trycka på en knapp nu. Jag gick på den först. Va? Just det. Press button when ready. Oh, jävlar! Dö, din... Wow. PvP av eller fortfarande? Pickpacks kan droppa något bra. Är det lugnt alltså, jag står här och det är lugnt. Jag är inte så homoerotisk. Yes, yes, yes! Jag har inte allting. Jag undrar om jag ska slå på musik. When you kill a boss, he will drop a music disc that you need to use the music. Baksätt Alvin. Kan du inte bli? Mine. Ja, jag har många böcker. Du! Okej, vi kan få varsin. Alltså. Jag behöver 3 stycken för att boss. Ja. Okej. Okay. Åh, jag älskar tricket. 3 custom equipment sets are available in this map. Den är när man get the money from buses shops. Nej, det är... Ja, det är 3 olika typ armor sets. Alvin, du är fag. Jag menar, älskar det. Quest 1. Save Victor and his friends from zombies. You can find them hiding in a little house in front of a mansion. Stackars Victor. Ja. Ja, oj, det var quest 2. Vila hjärtor. Och vänta, ja, vi ska använda de här hela spelet, jag lägger tillbaka dem två. Okej, okay, så... Bam! Woo! Press 6. Ja. Vad strikt du gjort. Min. Oh my god, kolla på huset där bakom. Mitt hus. Kolla vad stort det är. Det laddade precis för mig. Det laddade inte för mig, va? Oh, det är vad är det här inne? Stek. Tack så mycket. Nej, det var absolut inget annat där inne. Nej. Ja, då får ni vara mina personliga livvakter då. Yes. Fan, nice. Nej, då kan vi också... Får jag ett livvaktsnamn? Vad kan man säga? Man tar down typ. Jag vet inte fan. Jag vet inte vad som är passande. Alltså, det här är väldigt fint. I'll stay down, sir. It's okay to go. Stay frosty. Då kör vi. Vänta lite. 4 damage på Woodens. Det här äger. Det är os... Stay frosty, super mega dude. Stay frosty. Vafan, har ni enchanted saker nu och jag har fucking stek? Det står bara 4 damage på mig. Ingen annan. Zombies attack that! Help us, strangers. Zombies are fucked up. Oh, du har ett svärd till dig här. Va? Vad? Ge mig. Jag vet inte om du tog upp det. Mitt går sönder. Mitt svärd. Varför är det så många zombies? De droppar skitmånga svärd. Ja, jag har ett till svärd. Fast andra är såhär, damage typ. Fan vad disapproving det ser ut. Det ser ut som en man och hans fru. Man kan trada. Det är en ender chest här. Och 2 svärd. The nuggets. Jag hade inte ens pratat med. Vad sa han? Aha, okej. Den var fin. Vad vill du pågå den nuggets? Fan också. Jag vill ha mat. Jag ska skaffa mat. Your personal storage. Hallå, jag hittade 2 svärd med 5 damage på båda. Den som är sötast får den. Jag är jättesöt, jag lovar. Titta på mitt fina ansikte. Kolla på mitt fina ansikte. Det är väldigt svårt att välja. Jag kastar ut den så ser vi vem som får den. Varför ska du ha på sin tur? Yes! Personal storage. Questlock lägger vi där inne. Jag lägger där nog. Kan lägga en stek där i. En styck, lägger jag nog upp. Nej, jag låter upp. I will not take that risk. Oh, jävlar, jag behöver redan mat. Det får vi spara. Nej, jag väntar på mig. Oh, ja. Tja. Vi tänkte inte gå ut av dig. Allting. Alltså, fan, vilket coolt hus. Den blir helt... Den här mappen är helt otrolig. Ja, jag gillar det. Typ Victor skrek på oss också. Det var ju helt... Och kolla,
Det är en epic boss. Inte boss, men epic snubbe. Oh, Jag dog inte heller. Nej, inte alls. Ah! Jag är 96. Jag tar en av dem. Det är lugnt. Fan, au, nice. Au, nu är alla på mig. Aj, aj, jag drar härifrån. Vänta. Nej, det var inte. Go up, you foul beasts! Droppade han seriöst? Bara jag har bara ett fucking wooden svärd hit med färdigt. Ett svärd, ja. Ej, vänta. Det här svärdet, stone swordet, det tar ingen damage. Albin, jag tycker om min chest. Vad är det för någon? Vad heter den? Jag vet. Jag ska kolla. Har du armor? Ja, han droppade. Tack för det. Nej, det var ingenting. Det är en Zumulus Might. Åh, oh, fan vad coolt. Chestplate, protection 1, blast protection 1, unbreaking 10. Den här kommer aldrig gå sönder. Vad är quest 2 egentligen? Head to the crypt and find the skeleton king. Kill him and use his music disc on the jukebox. When it's done, make sure you loot the gold nuggets. Victor will be able to exchange them for very powerful boots. Ooh. Så vi ska alltså raida skelettkungen och ta hans guld. Ja, det är honom vi får gold nuggets av. Ja. Och så kommer alla kunna få... Nej, två av oss kommer få, tror jag. Då säljer vi det till Victor och hans snubbe. Ah, jag kommer dö! Ho, jävlar vad han skadade, helvete! Ja. Han droppade en hjälm, alltså jag diggar det här. Jag har ett hand kvar. Jag tänker chilla här bak. Ja, jag tycker jag chillar nära det, aj. Malek, nu är du bara en personlig bodyguard. Du tankar. Tankar åt oss. Så och så jag, står vi här borta jag är healer. Här får du rotten flesh. Visst, jag tankar. Okej, nej, jag kommer där idag. Det är lugnt. Jag förtrollar dig med mina spells och healar. The fuck? It's got till så du. Ser du att det här svärdet stone swordet som jag gav dig, tar det damage för dig? Nej, ingen. Det är inte damage. Inte min heller. Fan vad OP. Om han droppar den med... Yes, jag fick båge power 1, infinity 1, unbreaking X. Jävla ninja. Har du några pilar? Du, jag har pilar. Det är... Alltså, jag behöver... Du har färdigt. Infinity. Färdigt. Jag menar, jag älskar Alvin. Okej, okay, nu är jag Hunter. Vi kör inte alls WoW just nu. Just det, Alvin, jag behöver bara svärd. Fuck. Aj, sir. Aj. Eller, ja, döda honom. Yes. Malek. Du kan få mitt bra ägga svärd som är helt. Så kan jag ta mitt sådär svärd som... Ninjad. The Skeleton King should be in here. I'm sure he knows some more about Herobrine attention. Intentions, alltså Arvin, du så... Det finns ett till stone sword här med 5 damage. Är det någon som vill ha? Jag picks faktiskt. Jag skulle behöva ett penis. Ja, visst, här har du Arvin. Arvin. Jag lootar också Potion of Regeneration. Regeneration 2, 10 sekunder. Penisar han använder bara sådana. Oh, jävlar, du slog. Penisar är ju underbara saker. Nu ska vi se. Jag tänker gå fram. Oh, fuck. Shit, jag kommer dö. Jag kommer dö. Tanking. Ja, jag kan. Vad hade han till? Vänta, dog du? Nej, jag har typ ett halvt hjärta. Ska jag wasta min potion? Jävla spring. Är det någon som har mat? Jävlar, du överallt. Det var zombie som håller båga förresten. Okej, okay, men du... Det är lugnt, jag tankar. Herr Tank, vill du ha Potion of Regeneration så du kan tanka ännu mer? Sure, om du kan kasta den, eller? Okej, okay, jag är DPS, Malek är tank och du är healer. Yes! Varför skjuter de inget? Eller är det bara jag som är för snygg för dem? Jag fick just en bow. Vänta, jag hittar epic loot. Den heter Creparian's Head Helmet. Protection 1, Projectile Protection 1, Unbreaking 10. Nej, jag känner mig rätt så OP. Hur går det för det? Tenacity set. Jag ska få nyss byxor. De här är Infinity byxor med Projectile Protection och Protection... Det där makar inget sen. Och så fick jag en Infinity. Okej, är ni redo för... Yes, kort? Yes! Redo, alla dagar! Oh.
La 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 la. We go down in the caverns. Searching for Herobrine. Oh, nej, redstone. Det där gjorde ingenting. Vad ska vi göra? Det är inte bra på... Aha, okej. På den andra. Alice. Slaps! Slap that bitch. Bitches love slapping. Okej. Måste döda. Jag bara typ döda. Tittar i cirklar och spannar klick-knappen. What? Get up, King. Wake up. You have visitors. Nej. Det här är otroligt. What? I was not sleeping. I was waiting. Just det. Ja, det var två byxor. Vem vill ha byxor? David. Jag vill ha byxor. Oh, tack så mycket. Det är bara iron leggings. Ja, men det är ändå bättre än inget. Jag gillar iron leggings. Det är det nya modet. Oh, jag var tillbaka. Jesus. Oh. Damn it. Bra. Det var bra. Man spanar precis utanför. Damage bak. De var många. Nej, du tog upp ett bra svärd. Penis på dig. Jag vill spana med mina saker. Ja, jag älskar det. Eller hur? Det är grymt. Fan vad nice. Nej, jag följer. Hur mår ni? Käften. Vill du ha det något? Jag har byxor och... Mössa. Kimmy. Jag fick en mössa. Fast den var dålig. Då tar jag och donerar. Och du kommer få ett set du ger, en chest du gillar. Kom hit så Alvin inte tar det. Okej, nu kommer den. Alvin, din lilla jävel! Okej, du kan få det. Yay. Jag fick en till Infinity Bow om du vill ha det. Ska jag gilla också? Men jag ska ha den enda hunter. Alvin, fuck you. Det finns en grej här. Tack så mycket. Oh. Va? Va? Jag kommer dö! Vad hände? De är troffande! Nej, jag hoppar ner med dig för att rädda. Okej, då kommer jag. Det här var hasläskigt. Shit, jag fick ett arvvärd. Tror jag, typ. Fuck you! Det är bara för att du inte kollar din käften. Jag har 11 arrows och frön innan vi då. Bane of Antwoord. Sista. Åh, ruscha frön. Åh, jag fick en Zulu Smite chestplate. Zulu? Zulu, oh yes. My. Kolla, chest, det finns flera stycken här. Jag har hittat ett par byxor. Det är en kille med diamantsvärd. Dog ni nu? Nej. Hallå, jag har hittat ett par byxor om du vill ha. Jag fick inte alls nyss ett diamantsvärd. Jaha, du har diamantsvärd. Då tar jag de här byxorna, då kan du få dem här. Jag fick ett nytt huvud och... Jag fick ett helt set av kryptarian. Okej, jag fick en massa blandade set. Jag har Tenacity bara. Jag har Perezo, Tyrores, Tyrorus och Kryperia. Ja, Tyrorus, Sumulus och Kryparian. Sänk nu! Nej! Yes, äntligen enchantade boots. Äntligen. Mine. Någon av er som behöver någon kanske. Kan man snor den här? Nej, det kan man inte. Nej. Skulle vi ha den på huvudet? Behöver vi ha en hjälm med Protection 1 och Project Hard Protection 1? Det är lugnt. David, kom in hit. Vad är det? Heige. Förresten, David. Vad sistas? Chain Boots. Du fick den. Nej, men jag har redan fullt sett. Jag har fullt sett också. Förresten, vad har du för svärd? Jag har ett sånt här som inte går sönder som har 5 damage. Då får du ett sånt här som inte går sönder som har... Seriöst, jag tog upp det. Okay, det liksom men det är lugnt, jag har en Infinity Bow så det är rätt chill. Jag har också en Infinity Bow. Jag har till och med en till med Power 1 Infinity. Malek, kolla på mitt svärd. Du är jävel. Kolla, här finns spindelnät. Vad mörkt det var. Vi ska hit. Nej, vad mörkt. Nu blir det ljust. Fast det blir alltså, mörkt. Den här mappen är bara helt... Skeleton Princess, darkness will consume you. Bitch. Det här är så simpelt. Nej. Slenderman. Slender är här. Okay. Slender boy. Nej, vad
Jag kommer... Nej. Oj, jag ramlade nästan ner. Fan. Jag ramlade ner. Men jag ramlade också. Ja, det är synd, men kolla inte på honom. Det var någon jävel som puttade ner mig där för... Åh, nej. Förlåt. Du är inte sur på mig, va? Nej, bra. Det är helt sjukt många släpper med. Visst när vi ska andra änden så... Hallå. Oh, jag är vid väggen och kan sprinta här. Jag har en potion of healing om man vill ha. Oh, jag ramlade ner igen. Jag är snart framme. Åh, det här islander är död. Men hallå, är det någon som vill ha en potion of healing? Jag har två stycken med regeneration 2. Aj, jag blir skjuten. That's right. Bitches alltså, fan också. Jag vet inte vart jag ska. Jag har potion of slowness på mig, så jag kommer inte kunna gå snabbt. Sprinta, hoppa. Jag såg honom. Oh god. Jag är helt vilse. Jag vet. Du är så långt till övre vänstra hörnet du kan. Alltså jag vet inte, jag... Där är Slenderman i alla fall. Vänta, min... Ja, nu ramlar jag ner. Det var här borta jag dog. Jag fick ett sms från honom. Okej, det är du. Slender. Just jag dödar Slender. Jag är en hjälte. Det är väldigt många snaps, Marek. Det är ständigt många... Jag dödar Slender bara för att bevisa något. Yes, jag hittar... Äntligen. Okej, nu väntar vi på David. Men jag vet... Alvin, du ska lätta dig njuta. Okej, vi kan se dig. Eller vad du håller på med. Där! Fan, vad fuskigt det är så här när Void inte tar bort, vad heter det? Så att man inte ser något. Då blir allting jävligt mycket enklare. Ja, jag tror vi hade, vad heter det, blindness potion. Nu tänker jag trycka på den här knappen för att fighta som mot Boss King. Boss fight. Det är någon som försöker snacka med mig, men jag kan inte... Jag du förresten, ta det svärdet. Ja, jag tog på Do Not Disturb. Det är väldigt... Nu har jag nästan ett helt tenacity-set.